Hej, jag heter Micke och jag är fotograf. Jag har flera års erfarenhet av fotografering, bland annat genom scenkonst, porträtt och dokumentation. Kontakta mig om du vill lära dig grunderna inom fotografering, eller vill ha tips inom konsert och porträttfoto eller utställningar. Du hittar mig på Flickr genom hashtag photography, portrait och images.